Ja, berätta något kul då. Berätta något kul på beställning. Jag skulle egentligen kunna prata om den nygotiska arkitekturen på slottet eller kanske Edward Bulwer Lytton då, som är det mest kända som har bott här i Lytton-familjen. Men jag tänker inte göra faktiskt. Känner du till filmerna Transformers? Ja, väldigt chevalereskt. Ja, visst är de det? Vänta lite nu här. Du skrattar, det är skräp. Nej, det är inte alls skräp. Men är det elegant? Är det hövligt? Nej, men okej. Det är inte bara Transformers. De har spelat in King's Speech. Fantastiskt vacker film. Mm. Det vet vi kan det är. Ja, absolut. Ja. Sen har de även spelat in första Batman-filmen här. Jaså? Faktiskt. Men vadå, det här ser inte ut som Gotham City. Nej. Men det är... Wayne Manor kanske detta. Ja. Ja, men det stämmer. Precis. Wayne Manors. Det känns ganska lämpligt faktiskt. Mm. Med stilen och alltihopa. Och sen inte att förglömma så har de även spelat in tv-serien The Crown på Netflix. Jag tänker mig att du gillar The Crown. Så. Riktigt långsam sån kostymdrama. Ja, men det är härligt tempo. Mm. Det är fint tempo liksom. Det finns dialogmöjligheter, du kan följa med in i karaktärerna. Det, liksom, det går inte så snabbt som den samtida världen gör. Så att det finns en rik historia. Familjen Lytton har alltså bott här sedan 1490. Och Edward Bulwer Lytton är då den mest berömda. Han som verkligen var författare, poet och statsman. Extremt välsäljande under mitten av 1800-talet. Mycket då tack vare boken The Last Days of Pompeii. Mm. Som du kanske har läst? Nej, det har jag inte gjort. Har du läst den? Ja, men det är klart jag har läst den. Alltså första, liksom... Du vet, okay, berätta om den. Ja, men det är då alltså en bok som skildrar romarriket ungefär 100 år efter Kristus och framförallt i kontrast till andra rådande kulturer som till exempel Glaukos och så vidare. Följer du med mig här nu någonting? Ja, eller? Absolut. Ja. Det är superspännande. Det finns ett brev här inne från Winston Churchill till en i Lytton-familjen, damerna då. Ja. Han var väldigt olyckligt kär i henne, okay. Sägs det. Ja. Och det... Så. Men... Kan du inte berätta lite mer då? Nej, jag trumfade det där. Nu, vi är på väg till scenen nu. Är det? Är du redo? Ja, hemskt gärna. Härligt. Kan du tänka dig att 140 000 pers stod här och lyssnade på Robin Williams? Wow. Och nu, du fick välja en låt i din repertoar och sjunga inför 140 000 här på Nebworth. Vilken tar du då? Då tar jag nog Parallels kanske. Ah, bra val. Tack. Alltså, fatta det. Vilken mäktig... Har du sett det YouTube-klippet? Nej. Robin Williams live at Nebworth? Nej. Det är... Då sjunger hela publiken, sjunger Angels för honom. Ja. Alltså det är, jag har suttit och gråtit i det klippet. Ja, det måste vara en rätt tung känsla faktiskt. Fatta vad mäktigt att stå och köra den. 140 000? Ja. Ja, då har jag också fått gåshud. Det kan jag lova dig. Ska vi hålla hand? Ska vi hålla hand? Mm. Vad ska vi göra då? And so Sally can wait. She knows Nej. It's too late as we're walking on by. Her soul's...